Jag har fått en hel del frågor kring fairwaybunkrar. Och just nu ligger jag 160 meter från flaggan där borta. Jag ligger i en fairwaybunker. Personligen älskar jag dem. Men jag tänkte dela med mig av tre tips och tre sätt att träna det här som jag verkligen rekommenderar dig. Och kanske är det den stora delen i fairwaybunkerslag. De flesta av oss kanske inte har riktigt bra möjlighet att träna just på fairwaybunkerslag. Ute på ett träningsfält eller ett övningsfält. Eller kanske ens har möjlighet att gå ut på banan och göra det särskilt ofta. Utan det blir någonting vi får göra när tillfället ges. Och många gånger tyvärr är det ju när vi är ute och spelar. En fairwaybunker däremot, för att ge dig lite positiv feedback med en gång, är ju egentligen precis som att slå ett slag var som helst annars. Det vi måste ta hänsyn till är självklart kanten. Jag måste alltid se till att ha en klubba som har nog mycket lutning för att ta mig över den kanten som jag har. Här har jag en kant relativt nära mig, vilket innebär att jag måste anpassa mig, men samtidigt är den inte särskilt hög. Och då är det återigen det viktigt att jag bara har nog med loft i klubban. Nummer två är att jag ju naturligtvis fortfarande vill träffa bollen först och därefter sanden. Alltså här skiljer det sig mot ett vanligt bunkerslag i en greenbunker, eftersom där vill jag träffa sand först, boll sen. Här vill jag ta sand och boll ungefär samtidigt, precis som vi tar mark och boll ungefär samtidigt ute på gräset. Så tre saker jag tycker du ska tänka på. Nummer ett naturligtvis, och den blev ju lite en bonus, är ju att ta en klubba nog mycket för uppgiften. Men därefter, en min rekommendation till alla golfare, att vi håller kontroll på vår lägsta punkt. Upplever du att du har problem med att slå fairwaybunkerslag, hade jag rekommenderat dig alltid tänker att när vi slår ett fairwaybunkerslag flyttar vi bollen lite närmare mitten på stansen än vad jag är van. Ibland kanske till och med bakom mitten, bara för att verkligen se till att jag tar bollen först. För att på så vis återigen se till att farten hamnar i bollen, höjden kommer och så vidare och så vidare och så vidare. Det värsta som kan hända här egentligen är ju att vi tar sanden först och att det blir så att klubban fastnar. Bollen tar inte vägen någonstans och då tappar vi ganska mycket på det här. Så allting jag gör kommer vara för att försöka träffa bollen så rent som bara möjligt med en gång. Så nummer ett, vi försöker flytta bollen lite längre bak i stansen. Nummer två är ju att se till att hålla mig så centrerad som bara möjligt. Ju mer jag rör mig i sidled, svårare kommer det att träffa bollen rent där nere. Så för de flesta golfare rekommenderar jag att vi lägger lite extra vikt på det främre benet när vi ställer upp till ett fairwaybunkerslag. Jag till exempel hade stått 50-50 mellan höger och vänster fot. Nu hamnar jag lite mer 60% på vänster, 40% på höger, för att hjälpa mig att hitta tillbaka ner till bollträffen här nere. Och det tredje och sista tipset som jag verkligen tycker om att använda i fairwaybunkerslag är att inte bli för hetsk, inte ta i för mycket, utan hellre att vi växlar ner lite grann, tar en klubba mer, svingar lite lugnare än att det blir ett för hetsigt slag härifrån. Vi har ändå en ojämn yta att stå på, det är mjukt, vi har inte samma underlagskrafter, det kommer troligtvis leda till problem. Så istället för att vi går på bollen till 100%, så tar vi och svingar lite lugnare, kanske lite kortare rörelse. Gärna en klubba mer, bara få tillåta det här att hända. Och det brukar verkligen kunna hjälpa oss att slå bättre slag. Så nummer ett, bollen lite mer mitt emellan fötterna. Nummer två, lite mer vikt på det främre benet. Och härifrån försöker vi anpassa oss genom att svinga lite lugnare än vi kanske hade gjort om bollen legat perfekt ute på fairway. Och så litar vi på att de där delarna tar hand om att träffa bollen rent och slå ett bra slag. Ungefär sådär, kanske lite tunt, men det funkar. Så återigen, vi lägger bollen lite mer mitt emellan fötterna. Vi lägger lite mer vikt i det främre benet. Svingar lite kortare än vanligt, så att vi håller lite lugnare tempo i hela rörelsen för att verkligen fundera på kontroll. Nummer ett, målet är naturligtvis att slå ett lika långt slag som jag räknar med. Men egentligen borde det vara att ta mig ur och ta mig så långt fram mot green där borta som möjligt. Så även om vi inte får de här perfekta träffarna, även om vi inte får bollen hela vägen fram på 150 eller 100 meter eller vad det nu är, kan vi ta oss ur, få ut så mycket längd som bara möjligt och känna att det var ett bra slag, då har vi kommit väldigt, väldigt långt. Använd de tre nycklarna för att bli ännu bättre på dina fairwaybunkerslag. Jag hoppas att du tycker om det jag gör här på amispigolf.se. Jag hoppas att du vill hjälpa mig att sprida ordet om amispigolf.se till fler golfare där ute. Enklaste och mest effektiva sätt att göra det är att prenumerera på YouTube-kanalen och gilla mina videos. På så vis når jag ut till fler golfare och det hjälper mig extremt mycket. Så länge för att tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.